I'm finally on my way. I've been wanting to do this hike for a long time, but life always seemed to get in the way. I watch the mountains in the distance, knowing that tomorrow I will start my journey. I start my hike in Abisko and will hopefully be arriving in Hemavan in about 2 weeks. I take my first steps on the trail and enjoy every minute of it. The smells in the air, the wind in my face and the terrain under my feet. The beginning of a hike is always special somehow. Jag har äntligen kommit upp på fjället här och ska börja vandringen bort mot Allesjavre. Utsikten härifrån är helt fantastisk. Jag var lite sen ut i starten i morse. Startade ungefär vid 8 tror jag det var. Men nu käkar jag lite lunch. Och jag vet inte riktigt vad som känns bäst just när man käkar lunch. Om det är antingen att man blir mätt eller att man faktiskt får en lättare packning. Då är jag uppe på Kötskapasset här. Idag är det typ 20 grader strålande sol och jag var här förra året så snöade det. Det är lite skillnad.
God morgon, god morgon. Idag bär det ner mot singelstugorna det första. Jag tror det är ungefär 13 kilometer. Och sen så går färden vidare då söderut. Jag ska försöka trycka åtminstone 3 mil idag. Jag har varit inne i singelstugorna här, käkat lite lunch. Det har börjat blåsa upp ordentligt här och eventuellt så blir det väl lite regn då. Så vi får väl hålla tummarna. Jag känner att det är lite fuktigt i luften här, men vi håller tummarna också, så bär jag mot Kaitumjaure. Nu ska jag fortsätta gå mot Tessajaure-stugorna där. Klockan är väl 5 snart, så att jag får ligga på lite grann. Jag ska försöka komma fram dit idag. I pack my things and get ready for the short boat ride across Lake Tessajaure. Once I reached the other side, I only had a few hours hike down to Vaktavaara. In Vaktavaara, I had to wait for the bus that would take me south to Kebnats. After that, I had to take the boat to Saltoluokta, where the first part of my journey ends. While resting for the day in Saltoluokta, I met Jana and Alessandro.
My name is Jana. I'm from Germany. I'm 28 years old. Why did you want to hike the Kungsleden Trail? At first I looked at the Patilantaleden, which is a bit smaller and not as well known. So I decided to hike the Kungsleden instead with the limited time I have. And I could also this way do a bit more kilometers and also enjoy the same nature. So why do you like hiking? I think it's mostly the up and downs and the time you have to spend alone with your thoughts and the struggles you have to overcome. You have to make decisions based on very limited options, and there's a lot of repetitive activities you do while hiking, and still it's different every time because the landscape changes, the weather is posing some problems. You meet nice people, or sometimes you have to deal with not meeting any people. Why do you think it's important to hike as lightweight as possible? Well, I started with 17 kilograms on my first hiking trip, just because it was a bit spontaneous and I had to borrow a bit of gear. And you really start to think, what do I really need? It's nice to limit yourself in that regard, to only pack what is essential, and then you realize what you really need in life, and it impacts also your everyday life. You start to downsize in a couple of other departments. And what hikes did you do before coming here? my first hike was the West Highland Way, and then I hiked in Greece the Zagoria Trail. And last year I hiked, of course, the Bohusleden in the south of Sweden, which is 360 kilometers. And that one was an interesting one because it was very wet and lonely because I was a bit late. Next year I'll be done with my exams, and before I'm looking for a place to start working, I'll use that time slot to hike the PCT in the United States for around 5 months, I guess. We all have different reasons for being out on the trail. Being the love for nature, disconnecting from the everyday life, or reflecting on life itself. My name is Alessandro, and I'm from Italy. Why did you want to hike the Kungsleden Trail? I want to try something different from other caminos I made, like the way for Santiago, the Portuguese way for Santiago, or the Francigena way, or other kind of pilgrimage. So I'm just trying a new experience, and maybe much wilder than the other one. And I don't know, I'm here for see a very beautiful country, I think. So I'm really enjoying. We decided to hike together, at least until Kvikkjokk.
The next day it was time to say goodbye to Jana. She was going home. Lars was the boat driver and was taking us across the river. Just like his father and grandfather, he had been driving people across the river since he was a small boy. He was now worried about Kvikkjokk's future. There was only 10 people living there now, and he stated that Kvikkjokk is dying. During the crossing I couldn't help but think about his words. Normalt sett när jag är ute och vandrar så brukar jag inte vara så förtjust i att gå i skogen. Men när man går här och allting är helt stilla. Vädret är härligt. Solen lyser genom trädtopparna. Då är det riktigt magiskt. Så det är lite omväxling till att gå på fjället. Ja, god morgon. Klockan är väl 6 tror jag det strax. Jag ska börja ganska tidigt. Målet idag är väl att jag ska försöka gå bort till viken där stugbyn finns för att försöka få båttransport över Ribnäs. Då är jag klar med alla båtfärderna förutom en liten roddbåtsled på 300 meter ungefär. Ganska skönt. Det ska bli ganska skönt att slippa passa alla båttider. Så jag ska försöka hinna till innan 17 ner till stugbyn. Det innebär att jag får trycka 36 kilometer ungefär innan klockan 17. Så att det blir till att jobba på lite grann. Så jag ska packa ihop nu och bege mig av.
vi började ju vandra igår tillsammans med Alessandro och sen så blev det så att jag stannade och fotade och så då gick han vidare. Så att, men det är lite så det är här när man träffar någon och sen så vandrar man lite ihop och sen så separeras man och sen så då ses man ut efter vägen sen och det blir ju på något sätt endast när man vandrar lite längre sträckor som det blir så. Jag tror vi är 5-6 stycken som håller på och vandrar ända från Abisko till Hemavan. Det är lite olika tempo och lite olika takt. Det blir som en liten tajt grupp trots att man egentligen inte känner varandra jätteväl. Det blir på något sätt att man delar erfarenheter och delar upplevelsen ihop och är på samma plats vid samma tillfälle. En kort stund i livet. Out here on the trail, life is simple. You eat, sleep and hike, putting one foot in front of the other. Sometimes life doesn't need to be about more than that. Nu är vi färdiga med alla båtar. Riktigt skönt. Slipper vi hålla på med det. God morgon. Jag står här framför kyrkans fjällgård där vi övernattade igår. Så till och med fint väder idag så ska jag passa på att arbeta mig ner mot Adolfström och bort mot Bäverholmen och gå en bit till efter det. Hoppas på en bra dag. Det ska tydligen regna imorgon. Vi får se hur det blir. Men det börjar med en fin dag idag. Wow! My name is Andreas, 26 years old, I'm from Belgium. Why did you start hiking and why did you want to hike the Kungsleden trail? It started in high school. I had a geography teacher and he
organize like camping trips in the Alps in Switzerland. And I joined that for 6 years. I think he was my big inspirer to start hiking. And then besides him, was also with my family, we went a lot to the Alps hiking. It was mostly like small day trips, not that far, just going up a mountain and going down again. I started hiking more with friends. We did like longer trips in the Pyrenees. And then after I finished university and I started earning my own money, I wanted to go travel alone. And I found those YouTube channels about hiking long distance trails. And I was looking online and I saw you have actually a few ones in Europe. So I started with the West Highland Way in Scotland. That was my first solo hike, all actually in preparation for the Kungsleden. Kungsleden is like the hike or the long distance hike you can find in Europe. That's like well organized. You have all the cabins along the way. They call it the last wild nature you can find in Europe. It's a very remote area. That was also like one of the important parts for me. I want to be away from the society for a while, just to set my mind, come back to myself. Your normal working life, time goes by so fast. And here, on just hiking on the Kungsleden or other trails, time slows down and you get connected more to nature. And I think that's very important. Vi är på fjället ovanför Bäverholmen nu och jag har precis börjat snöa lite faktiskt. So Alessandro, what do you think of the weather? I think that now I can come back home. I think I saw really everything of Lapland. I don't know. It's nice. It's nice because it's not rain. Yeah. And in Italy people is sweating. Yeah. In humid and I don't know. I'm thinking about that. Yeah. I think to be lucky. Yeah. Yeah, that's nice. At least we don't sweat now. Ja, god morgon. Ja, en riktigt jobbig dag igår. Vi gick över fjället och det snöade. Alessandro ville till slut gå ner, ta genvägen ner till Ammarnäs och jag ville fortsätta på den vanliga vägen. Så jag gick ner för fjället och strax ovanför trädgränsen. Jag slog läger helt enkelt. Det blev 3 mil igår. Över slask och snö och skit. Det har varit 1 grad i natt ungefär så det har varit ganska kallt. Men jag sovit hyfsat gott i alla fall. Så nu ska jag trycka den sista biten då, ungefär 27 kilometer av det blir ner till Ammarnäs. Jag får gå vägen ner för slänten här nere i dalen till rävfallarstugan. Och det är ju riktigt lerigt efter igår. Så jag ramlade precis en rätt pladask ner och skadade lite regnjackan. Som tur var så var det inte jag som blev skadad så att det är sånt som händer.
Så är det morgon här i Ammarnäs. Och jag ska precis börja vandra upp mot Jägerstugan. Och det är en ganska kall morgon. Dimmigt. Men det ska tydligen klarna upp under dagen sen, så vi hoppas på riktigt fint väder. Så att nu kör vi den sista biten av Kungsleden. Det känns lite konstigt faktiskt. Att det snart är slut. Så många pratar om att de vill komma ut hit för att komma från verkligheten ibland. Jag skulle nästan vilja vända på det istället och säga att det här är verkligheten. Vinden, bergen och allt vad det innebär. Vi är där hemma, vi springer i våra ekorrhjul. Samma sak om och om igen, utan att stanna upp och tänka till. Det är ju här ute man verkligen kan göra det, reflektera över tillvaron. Jag är på en hyfsat bra tältplats här i alla fall. Och jag känner mig ganska nöjd för dagen. Solen håller på att gå ner klockan 19:23. Solen håller precis på att gå ner bakom bergen här, så det kommer bli lite kyligt. Idag har varit en helt fantastisk dag vandringsmässigt. Jag kan inte be för bättre väder egentligen. Det är extra roligt att man får uppleva just den biten som den första delen från Ammarnäs mot Hemavall i så fint väder, eftersom det är där det är mycket av utsikterna finns. Så att nu ska jag krypa in i tältet och förhoppningsvis sova ganska gott i natt.
precis sista uppstigningen för fjället där mot Sytestugan. Och det är egentligen den sista branta uppstigningen som är kvar av Kungsleden egentligen. Så det känns skönt att få den avklarad. Ja, det är sista dagen för egentlig vandring. Och jag avslutade resan ensam. Precis som jag påbörjade den ensam. Klart att det har varit roligt att avsluta vandringen tillsammans med några av dem jag träffade under vägen. Men samtidigt så känns det ganska skönt att kunna avsluta den ensam. Och få reflektera över den sista tiden man har kvar här på Kungsleden. I'm beginning to understand why people like long distance trails. It's something special being out on the trail for longer periods of time, connecting with nature and disconnecting from society as we know it. People from all over the world come here to hike. We all have different reasons for doing it, but the trail connects us all. And as I take my last steps on the Kungsleden trail, I already miss waking up and hiking. This is truly an amazing place. Finally, on day 15, I arrive at Hemavan. It's time to go home. Thank you.